Hej. Har du tittat på ritningen än? Nej. Jag tror att hans uppfinning kan visa sig vara en riktig guldgruva. Och får vi patent på den så... Ja, du verkar ju inte särskilt intresserad. Ja, men jag måste ju få läsa igenom det här först. Jag såg att Alexandra Remme var här igen. Vad ville hon? Det gällde hennes referenser. Tror du hon arbetade på Remmelang? Ja, det är möjligt. Fick bara en känsla av att hon gjorde dig upprörd. Det är väl inget mellan er? Nej. Skönt att höra. Rebecca, du kan sluta låtsas nu. Du känner ingenting för mig, eller hur? Det är klart att jag gör. Nej. Det här är bara ett maktspel. Du vill ha kontroll. Ha? Men tyvärr, jag är inte den typ som pratar bredvid mun i sängen, så hey, knock it off! Det var roligt ett tag, nu är det inte roligt längre. Jag har tröttnat. Skönt, för det har jag också.